Omni bara lyssna en liten stund. Okej, tysta. Så vi ska göra sista och vi åker hem nu. Så du ska rappa text, vilken text du vill rappa. Mm. Och sen du kommer ut och du är med bakom, så du går ut. Han ska rappa på vägen ut? Ja, vägen ut. Så han är där, han tar det så. Vilken låt jag vill? Ja. Superbest. Det är den där låten jag kan rappa. Nej! Jag är superbest! Jag är med på det. Kom. Okej, okay, okay, alla ska vara med. Let's do this. Let's do this. Han här kan det. Han här kan det. Han come out of the closet. Superbest! Okej. Om du vill rappa. Varför tar du inte en knäck? Det är hennes. Inte henne, inte den. Den med just Beauty and a Beat. Den är men den hade lika lång. Den kort. Den här rappen är jättebra. Superbass! Superbass! Okej, vi gör det då. Ja, men kan ni komma här så? Ja, ja! Kom igen, kom igen. Inte du, alla. Du blir glad. Kom nu, vi ska i, sen vi ska i. This one for the boys with the boom system, top down AC with the cooler system. When you come in the club, you be blazing up. Whatever I'm done with that, she don't.